Hejsan! Idag tänkte jag göra kort med nya fina papper från Maya Design. Winter is coming. Det är en 6x6 paperpack. Och de finns i 12x12 också. Men när man gör kort kan det ju vara trevligt att ha 6x6. Jag har lagt upp lite utav papperna. Där är tre utav varje. Så. Och sen är det där baksida. Så jag har lagt upp dem på det viset. Så man får ju väldigt mycket att välja på. Och det som är trevligt med 6x6 är ju att det är små mönster. Så det passar lite kort. Och sen är det också att fram- och baksida passar bra ihop. Vilket gör det enkelt. Så ser den ut. Och sen är det de här bilderna också. Jag tycker det är trevligt med lite såna här att klistra på. Jag kommer att använda en kortbas som är 5¼ × 5¼. Så när jag skär ner mina papper kommer det att bli lite remsor över. Och det är ju alltid trevligt att ha. Sen tänkte jag att jag skulle i botten ha ett rött kardstock. Men när jag sen tittar på papperna så går de inte precis i rött, utan det är lite mer vinrött. Så då kom jag på att jag hade ett stort kardstock. Så om jag sätter det i botten, tycker jag det går bra ihop med bilden till exempel. Det är inte så mycket som kommer till synas, men jag tror det blir bra. Så den kommer jag att använda. Jag gör som jag brukar göra, att jag sätter på lite musik som ni kan lyssna på medan jag skapar mitt kort. Så då börjar jag. Thank you.
till mina bitar och lagt dem ungefär som jag tror jag vill ha dem. Än så länge kan jag ju ändra mig för jag har inte limmat ner någonting. Men jag tror nog detta här blir bra. Lite sådär vintage känsla av vinter. Så då använder jag min Art Glitter lim. Jättebra lim det också. Och det är en bit närmast kortbasen, så sätter jag tejp och så lite lim. Och sen fortsätter jag limma ihop. Första kort klart. Och jag behövde bara använda ett mönsterpapper. Eftersom jag gjorde de här panelerna. Och i och med att man sätter det på lite kardstock så ser det mycket mer levande ut också. Så det blir jag nöjd med. Nu ska vi se här. Har jag de bilderna kvar? Ska vi se här. Om jag tar den. Där är lite grönt i. Vi ser här.
Men vi fortsätter med den. Och så tar vi den där. Och så sån. Ser den. Eller man tar den. Nej, jag tyckte den ser snygg ut faktiskt. Vi kan klippa ut den här så är det lättare att se. Där. Det är nog den. Även om det ser väldigt mycket mönster ut så delar man bara av det. Så tror jag nog att det blir jättefint. Då har jag lagt ut saker som jag tror blir bra på mitt andra kort. Och jag tror att det är dags att limma ner nu. Vi ser om vi kommer ihåg det sen. Thank you.
Det var mitt gröna kort klart också. Ska jag bara låta de här Perfect Pearl, nej, Liquid Pearls torka. Och så blir det första. Och det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!